Välkomna tillbaka till andra dagen av Mötesplats Digitala Västerbotten och seminariespåret Samverkan vår framgång. Och här ska vi fortsätta och försöka knyta ihop den här röda tråden som vi hade tänkt att kunna visa på hur vi jobbar med samverkan från kommunal nivå, regional nivå och upp på nationell nivå. Och under den här dagen ska vi titta mer på den nationella nivån, och därför har vi bjudit in både Patrik Sundström från Sveriges kommuner och regioner och Daniel Antonsson från Myndigheten för digital förvaltning. Men innan jag lämnar över ordet till Patrik så tänkte jag att Magnus skulle få inleda lite och prata lite som seminarievärd, men även göra en liten kort sammanfattning om vad sa vi egentligen igår? Tack Lars! Ja, vad sa vi igår? Ja, vi hade ju en utgångspunkt, det är precis den du beskrev där också, men vi tog utgångspunkten från vår regionala samverkan. Vi började titta på det nyinrättade strategirådet för kommunernas gemensamma digitalisering. Försökte beskriva där hur vi efter alla de här åren av samverkan faktiskt har gjort ett omtag för att få ännu mer struktur. Och vi var väl ganska rörande överens om att samverkan är ju liksom som nästan alla andra sporter, måste man fortsätta träna. Man liksom, står man bara still då ramlar man ner några divisioner. Sen gick vi in och tittade på konkreta exempel också, där vi tittade på e-tjänstesamverkan där 14 av våra 15 kommuner fortsätter den samverkan som vi skapade i Digitala Västerbotten under ledning av Skellefteå kommuner. Men vi tittade också på ett mindre exempel från våra inlandskommuner, från Region 10 Lyst, som är 4 kommuner. Det är Lycksele, Storuman, Vilhelmina och så där, hur de samverkar kring it-drift och annat. Sen avslutade vi dagen igår bredare samverkan för hela norra Sverige som heter Digital Impact North, som handlar om hur vi kopplar ihop då både offentlig sektor, akademi och näringsliv i en satsning där det förhoppningsvis också blir en europeisk digital innovationshub. Så de här ansatserna från liksom Västerbotten ner på lokal nivå och så lite hela norra Sverige. Och nu ska vi lyfta upp blicken och titta lite nationellt vad som händer tillsammans med Patrik och Daniel. Det ska bli oerhört spännande. Och som värd för det här seminariespåret så vill jag uppmana alla. Har ni nu frågor till Patrik? Vad händer på SKR eller till Daniel? Vad gör ni på DIGG? Ställ de frågorna. Använd ask-funktionen eller chatten. Ställ frågor där så kommer jag och Lars att lyfta upp dem och få in dem i samtalet här. Jag ser fram emot en jättespännande timme framför oss. Nu kör vi. Det ska det bli, och då lämnar vi över till Patrik på Sveriges kommuner och region. Varsågod. Ja, men tack så jättemycket och stort tack för möjligheten att vara med här idag, även om det hade varit förstås mysigt att få se er på plats där ni sitter i Västerbotten. Jag tänkte, Magnus, du nämnde ju det här med omtag. Någonstans och det är klart, det har vi ju varit med om sista veckan. Jag känner fortfarande ett litet firaläge. Det är inte bara så att vi senaste veckan har fått en kvinnlig statsminister äntligen, utan kanske framförallt i det här sammanhanget vi har fått en digitaliseringsminister från norra Sverige i Khashayar Farmanbar. Han och jag är båda uppvuxna i Boden och gick i parallellklass, och jag har försökt fundera på, gjorde jag några oförrätter under rasten när vi spelade fotboll i snön eller klarade jag mig? Men jag hoppas att jag klarar mig. Nej, men skämt åsido, jag tycker att det känns jättepositivt att med en digitaliseringsminister som faktiskt har en bakgrund i mycket av de här frågorna som vi diskuterar. Det känns positivt, men också framförallt att vi har en person som har en väldigt bra kunskap och erfarenhet om de speciella förutsättningar som finns till exempel i norra Sverige att jobba med de här frågorna. Så att vi har stora förhoppningar. Jag tänkte hur som helst göra det okonventionella och köra utan PowerPoints här idag. Och jag tänkte göra nedslag framförallt kring tre områden som jag tänker är viktiga att lyfta i det här sammanhanget. Och det handlar för det första om digitalisering som begrepp och fenomen och varför det kräver bred samverkan. Det andra är vikten av en nationell digital infrastruktur och lite grann om var vi befinner oss idag och vad jag tror kommer bli viktigt framåt. Men sen skulle jag vilja avsluta med att hinna med att nämna några områden som vi från SKRs sida upplever som centrala för oss alla att göra gemensamma tag kring. Men om jag ska börja presentera mig själv då, så heter jag som sagt Patrik Sundström och är digitaliseringschef på SKR. Jag brukar säga
bara för att göra det klart att jag kan själv inte särskilt mycket om teknik och är egentligen ganska ointresserad av tekniken i sig. Och då undrar en del, men vad fan gör han på den positionen i så fall? Men min ingång i de här frågorna, det är att jag är så fullständigt besjälad av de möjligheter som jag ser att teknikutvecklingen ger oss att utveckla välfärden. Det är det jag går igång på. Min syn på digitalisering, om jag ska säga någonting om det, att för mig så handlar digitalisering primärt inte om IT, utan det handlar om förändrade beteenden med stöd av ny teknik. Och köper man in på den typen av beskrivning så inser man ganska snabbt att den stora utmaningen för oss i offentlig sektor, det är inte den nya tekniken. Den gamla tekniken är en stor utmaning, för den kan vi inte förflytta oss med. Men den nya är inte den stora utmaningen, utan den stora utmaningen för oss, det är att skapa storskaliga förändrade beteenden i väldigt komplexa organisationer. Och organisationer eller sektorer som har lyckats med den typen av stora förflyttningar har inte heller fokuserat primärt på IT, även om IT är viktigt, utan de har fokuserat på att till exempel ompröva sättet de leder, styr, ersätter, mäter, följer upp sin verksamhet. De har utmanat sin kultur och vilka värden som driver. De har sett över vilka kompetenser och förmågor har våra medarbetare att arbeta i en verksamhet med helt nya stöd, att kanske utföra till viss del nya arbetsuppgifter. De har även tittat på hur investerar vi för att flytta fram våra positioner inom det här området, men också sånt som är centralt har handlat om lagstiftning och regelverk och om hur man samverkar inom och mellan olika nivåer, olika kompetensområden och olika organisationer. Så det är min bild egentligen av digitaliseringen. Och apropå det sista så ser jag fortfarande att vi ibland tenderar att hantera digitalisering lite som en sakfråga som kan lösas av få. Min bild däremot, det är att det här är ett område som kräver ett multiprofessionellt engagemang och en samverkan mellan allt ifrån verksamhet, juridik, informatik, ekonomi, teknik, informationssäkerhet, ledning, användarinvolvering, kvalitetssäkring med mera. Det här är inte en fråga som en IT-chef eller digitaliseringsdirektör kan lösa själv, utan här måste väldigt många kompetenser vara med. Och om allt det här inte hänger med, om man inte riggar sin samverkan med sitt arbete på det sättet, så ser jag en stor risk för att den förflyttning som man vill göra, den stannar som ett projekt eller som en pilot. Det blir en grön ö som visserligen är lyckad i sig, men som inte sprider sig över en hel kommun, en hel region eller en hel organisation. Jag tror vi är många som har sett väldigt många lyckade projekt just stanna på en ganska liten del av verksamheten, för att vi kanske inte har tagit tid att ompröva hela den lednings- och styrstruktur som kanske behöver förändras för att den ska kunna skalas på bredden i en organisation. Och om vi kommer in på det här med spridning och skalning, så tänker jag att det finns två saker som jag ser som är helt unika med den digitala teknologin jämfört med alla andra teknologiska framsteg som har bidragit till det moderna samhällets utveckling. Och de två sakerna, de tror jag också, de utgör samtidigt våra största möjligheter. Men de betyder också, eller för med sig också, våra största utmaningar. Och det handlar om att digitaliseringen är oändligt skalbar och fullständigt gränslös. Det är det som är unikt enligt min mening. Och det är inte de två designprinciperna som ligger till grund för hur vi har designat offentlig sektor. Vi har inte tänkt skalbarhet och vi har inte tänkt fullständigt gränslöst, utan snarare tvärtom. Experter inom ganska väl avgränsade områden. Men digitaliseringen struntar ju i vad vi kallar saker och ting för i den analoga världen. Den struntar i kommun, region, privat utförare, vad vi kallar hälso- och sjukvård, socialtjänst, samhällsbyggnad, skola, utbildning, vad det nu kan vara för någonting. Den här teknologin gör ju det omöjliga möjligt. Den ger oss helt unika möjligheter att samverka inom och mellan olika nivåer, olika professioner, organisationer, sektorer och sen då länder också. De gränserna, de kan bli imaginära, och de organisatoriska mellanrum som idag ger upphov till kvalitetsbrister i välfärden, det kan ju på allvar bli gårdagens problem när vi använder den här tekniken för att överbrygga de mellanrummen.
Och tack vare den här skalbarheten och gränslösheten så ger ju digitaliseringen oss radikalt nya möjligheter att faktiskt nyttja den fulla kapaciteten i offentlig sektor på nya sätt. Det finns till exempel inga tekniska hinder för att låta en medarbetare i Västerbotten möta ett invånarbehov som uppstår i Skåne. Eller för den, nu hugger jag bara ett exempel, det finns inga tekniska hinder för att låta Sveriges bästa, ja, vi säger pedagog i matematik, möta landets alla fjärdeklassare. Det finns inga tekniska hinder för att göra det. Och när vi till fullo omfamnar det här platsoberoendet och gränslösheten så blir välfärdsverksamheter inte nödvändigtvis platser vi går till, utan det blir tjänster som samskapas där de behövs, när de behövs och på det sätt som invånaren önskar. Så att det här kan man bara lyckas med om man lyckas med att samverka och göra det på ett prestigelöst sätt. Så att det var liksom min första del i det hela. Varför det är så otroligt viktigt med samverkan inom digitaliseringsområdet. Och kopplat till, jag ska gå in på den andra delen då, kopplat till det här med samverkan och möjligheterna då att nyttja den här fulla kapaciteten i hela offentlig sektor, så skulle jag vilja göra ett nedslag kring vikten för kommuner, region och stat att kroka arm för att etablera en nationell digital infrastruktur för välfärden. Jag tror att vi alla vet att Sverige historiskt sett har varit ett föregångsland i infrastrukturfrågor, till exempel vägar och järnvägar. Men när det gäller digital infrastruktur så lyser den i princip med sin frånvaro. Vi har idag väldigt lite som digitalt kopplar samman kommun och region och stat. Även om vi naturligtvis börjar få mer, och det jag hoppas att Daniel kommer berätta lite grann om det goda arbete man gör på DIGG. Men det är inte i närheten av de stora omställningar som vi faktiskt har gjort när det gäller fysisk infrastruktur i landet. SKR och regeringen tecknade då i slutet av förra året en gemensam avsiktsförklaring med ambitionen just att ta ett mer samlat nationellt ledarskap och öka takten i arbetet med en gemensam digital infrastruktur för välfärden. Och en målsättning med det arbetet är att vi i kommunsektorn och regeringen når en samsyn med mest prioriterat. Vad har vi liksom störst potential att bidra till välfärdsutveckling? Vad behöver vi göra gemensamt? I vilken takt ska den här utvecklingen ske? Hur ska finansieringsfrågorna lösas och så vidare? Och vår förhoppning det är att det arbetet naturligtvis, för att inte det ska stanna som vackra ord eller nationella ganska högtflygande strategier, att det ska omsättas så småningom i en eller flera konkreta handlingsplaner hur vi flyttar fram positionerna över hela landet. Och när jag pratar om digital infrastruktur här kan också vara viktigt att nämna, så är det primärt inte den hårda infrastrukturen jag menar, utan snarare den här mjuka som kanske består i gemensam tillämpning av standarder, om lagstiftning och regelverk som möjliggör utveckling och samarbete över gränser, om principer för lagring av data eller för identifiering och åtkomst, om gränssnitt för informationsutbyte eller om så basala saker som adressböcker och katalogtjänster så att vi hittar varandra i den digitala världen. Alltså sånt som vi har tagit för givet i den analoga fysiska världen, men som vi idag är ganska långt ifrån i den digitala. Och i det här arbetet så har vi på SKR avslutat under hösten en kartläggningsfas där vi haft en bred dialog med kommuner och regioner för att fånga våra medlemmars syn och behov i det här området. Och jag tänkte bara nämna några saker då, apropå var vi befinner oss idag och det vi får med oss. En sak som blir väldigt tydlig är att man efterlyser ett större engagemang från regeringen och från staten i de här frågorna, men också en bättre samordning mellan de statliga myndigheterna. Inte minst för en kommun som har så otroligt brett välfärdsuppdrag så blir det en svårighet att agera på styrsignaler som kommer från ganska många olika myndigheter, och man efterlyser här ett större mått av samordning. En annan sak som alla lyfter fram, både kommuner och regioner, det är det stora investeringsbehov för att göra upp med det digitala arvet i offentlig sektor. Sveriges tidiga digitaliseringsresa har tjänat oss väldigt väl, men många börjar nu känna att den här börjar bli en börda, lite grann en tung ryggsäck att bära, och den ryggsäcken innehåller en teknisk skuld som består av mycket teknik och även en väldigt gammal teknik. Och även det området ser vi från SKRs sida ett behov av att staten visar ett finansiellt engagemang för att stödja
omställningen i kommuner och regioner för att kasta ut den här gamla föråldrade tekniken och få nya förutsättningar på plats. Och det här är ingen liten investering som vi pratar om. Vi har inte siffror på vad skulle det kosta totalt sett över välfärdsområdena, men vi lät göra en beräkning på socialtjänstens område och tittade på vad skulle det kosta att höja den digitala nivån, alltså infrastrukturellt i socialtjänsten i 290 kommuner. Och vi kom fram till att åtminstone ett initialt investeringsbehov av ungefär 15 miljarder. Så det ser vi, det är liksom den typen av samhällsinvesteringar för Sverige och svensk välfärd som vi skulle vilja kroka arm med staten. När det gäller nuläget i den digitala infrastrukturen så pekar kommuner och regioner på att flera av de här basala delarna som man borde ta för givet när vi snart närmar oss 2022, de saknas fortfarande. Och här behöver vi kraftsamla gemensamt då kommun, region och stat. Det handlar bland annat om att vi fortfarande saknar ett överenskommet sätt att kunna säkert kommunicera digitalt mellan medarbetare i kommun, region och stat. Det är egentligen förskräckligt att socialtjänstens medarbetare hänvisade till fax och långa telefonköer istället för att till exempel kunna kommunicera smidigt digitalt med medarbetare på de statliga myndigheterna som man samverkar med runt individer. Ett andra område handlar om behovet av en mer nationell sammanhållen e-legitimation. Det är inte långsiktigt hållbart att medarbetare i viss utsträckning ska behöva använda sitt privata bank-ID för att kunna utföra sina arbetsuppgifter. Och det är inte heller hållbart att invånare som idag saknar svenskt personnummer inte ens kan få tillgång till en e-legitimation och därmed kanske inte blir lika attraktiv på arbetsmarknaden eller kunna utföra liksom, och ta vara på sina rättigheter som invånare. Det tredje området som många pekar på, det är behovet att göra ett ganska rejält spadtag med den lagstiftning som är designad efter gårdagens logik och den analoga kontexten som idag hindrar en smidig digital samverkan över organisationsgränser. Och det fjärde området handlar egentligen brett som vi får till oss om behovet av standardisering som möjliggör ett effektivt informationsutbyte och en uppgift en gång och alla de visionerna. Det här är områden som det jobbas med idag som kanske Daniel kommer att nämna, men vi ser att här skulle vi behöva samtidiga ambitionshöjningar på flera nivåer för att komma ännu fortare fram. När vi summerar det här så vi lyssnar på kommuner och regioner så det vi hör det är att man önskar egentligen inte en liten nationell satsning här på skolans digitalisering, en liten där på äldreomsorgens, utan man säger vi vill ha ett rejält och brett långsiktigt omställningsprogram för digitaliseringen av offentlig sektor. Och det är det budskapet som vi på SKR tar med oss och som vi fortsatt kommer att arbeta för. Jag tänker också att Sverige som nation har gjort den här typen av utvecklingskliv tidigare och det är dags att vi gör det igen och den här gången så att digitaliseringen då på allvar kan bli en bärande lösning på frågan om hur vi över hela vårt avlånga land inte bara ska klara välfärden utan också bättre då kunna möta behoven av kvalitetshöjningar och ökade förväntningar från invånare och företagare. Så jag ser det som ett otroligt prioriterat område att få ihop påsarna mellan våra tre olika förvaltningsnivåer och göra gemensam sak. Jag ska börja avrunda och du skulle bara vilja nämna några frågor utöver de här infrastrukturella, några som är lite mer här och nu som vi ser att vi behöver samlas kring på ett mer kraftfullt sätt framöver. Det första är kring molntjänster och tredje landsöverföring. Den här frågan lägger lite av en våt filt över hela utvecklingen i offentlig sektor just nu. Och för kommuner och regioner så är den så oändligt mycket större än om vi kan ha digitala möten i Teams eller Google eller vilken plattform det nu än är. Det handlar om digitaliseringen i hela den kommunala hälso- och sjukvården, socialtjänsten, skolan, samhällsbyggnadssektorn, smarta städer och så vidare. Det är en ödesfråga egentligen för Sverige att kunna ta nästa kliv och här efterlyser vi då framförallt krafttag från den svenska regeringen och att vi får till en internationell lösning som gör det hållbart så att svensk välfärdssektor kan använda de bästa lösningarna som finns utan att vi ska behöva riskera att tumma på det höga behov av integritetsskydd som vi har i Sverige.
Det andra området handlar om det digitala utanförskapet. Det är flera frågor, inte bara en fråga, men vi ser att vi fortfarande är för många invånare som idag ställs utanför möjligheten att kunna agera digitalt. Det handlar både om bredbands- och fiberutbyggnaden, men det handlar också om att säkerställa tillsammans att de lösningar vi tar fram i offentlig sektor utformas på ett universellt sätt så att man kan använda dem oavsett sina funktionsförutsättningar. Det tredje området som vi ser som prioriterat handlar om automatisering och AI. Vi har börjat nosa på det här och vi gör det inom vissa välfärdsområden, testar oss fram. Men vi ser att här finns det ett behov av att enas kanske kring en del gemensamma guidelines kring hur ska vi tänka, vilka krav ska vi ställa på transparens och förklarbarhet till exempel. Hur ska vi kunna förklara varför AI svarar Y och inte X och så vidare. Den typen av saker tror vi att vi behöver lösa ut gemensamt istället för att man ska göra det i 290 kommuner och 21 regioner och flera hundra statliga myndigheter. Fjärde området som är prioriterat för oss handlar generellt om riva rättsliga hinder. Jag har varit inne på det. Vi har mycket juridik som inte tar höjd för de nya möjligheterna som digitaliseringen för med sig. Det femte och sista jag skulle vilja lyfta, det är en samling i svensk offentlig sektor kring de initiativ som tas inom ramen för EU-samarbetet. EU är väldigt aktiv inom digitaliseringsområdet och det är någonting som påverkar både den lokala och regionala nivåns förutsättningar att utveckla sin verksamhet. Och här behöver vi i Sverige både lösa en del saker som kommer från EU tillsammans, men vi behöver också vara proaktiva och se till att de svenska behoven blir tillgodosedda inom ramen för de diskussioner som förs i EU-samarbetet. Det var bara några exempel. Det finns ju jättemånga frågor som man skulle kunna lyfta här som är angelägna. Men de här fem är några av dem som vi ser som centrala att kraftsamla kring under 2022. Nu kikar jag på klockan här på min dator och jag tänker att det kan vara läge för mig nu att hämta andan och bolla tillbaka till dig, Lars, för att se om vi har några frågor eller hur du vill att vi knyter ihop säcken. Tack så mycket, Patrik. Vi ska se om Magnus får återkomma och se om det har dykt upp några frågor. Jag har en del frågeställningar, men det rör ju väldigt mycket om den nationella digitala infrastrukturen. Och den tänkte jag få spara till dig, Daniel, som kommer in i nästa seminariepass och om de bitarna. Men Patrik, om du blickar in i kristallkulan, du nämnde ju det här med just med att vi ska kunna gå hand i hand med stat och region och kommun. Därför att det är ju, oftast är det ju där, vad ska vi göra? Vart ska vi börja? När tror du att vi kan ha en tydlighet i det? Vad ska vi börja med? Vad är viktigast? Vad ska vi som kommun titta på? Jag tror att vi börjar närma oss. Jag tänker så här. Det kommer vara svårt att ha hela den här kartbilden framför oss, den här förutsägbarheten som vi hela tiden längtar efter. Vi kommer att behöva arbeta oss in i ett nytt läge någonstans. Jag hoppas och tror att SKR och regeringen någon gång i början av nästa år åtminstone kommer att ha kunnat hitta en konkret överenskommelse om hur vi inom några av de områden som jag har lyft här faktiskt ska flytta fram positionerna gemensamt. Då pratar jag om förutsättningarna för säker digital kommunikation som en otroligt prioriterad första fråga, e-legitimationsfrågan och en del av det här med att riva de rättsliga hindren. Där hoppas jag att vi kommer att kunna återkomma i början på nästa år och bli konkreta för hur vi ska ta oss an de frågorna tillsammans. Och jag tror så otroligt viktigt, det finns en förväntan från både kommuner och regioner om att den nationella nivån levererar och att man inte stannar vid strategier och styrdokument utan att man faktiskt kan göra saker och få skit under naglarna så att det som man gör syns och faktiskt spelar roll för välfärdsverksamheten. Och det tar jag med mig i alla fall i mitt arbete, att vår uppgift nationellt det är ju att undanröja en del hinder och skapa möjligheter för den verksamheten. Utvecklingen. Jag ser ju SKR, de statliga myndigheterna, regeringen som en stödorganisation till välfärdsverksamheten i kommuner och regioner. Och där finns det ett behov av ökad kraftsamling och ökad hastighet.
Tackar. Magnus, har det dykt upp någon fråga utifrån våra lyssnare? Nej, det är ganska tomt och tyst i chattfunktionen. Jag försökte få igång den, men det är tomt där än så länge. Det har väl varit så otroligt klart och precis det Patrik har berättat. Så. Och det jag kan väl, när det inte finns någon kan jag väl spela in själv. Och det är precis den här flernivåsamverkan som Patrik är inne på. Hur kopplar vi ihop liksom kommun, region och stat? Det är ju oerhört viktigt i så många områden. Där att vi får de här att koppla med varandra. För att då är det ju först då vi kan få ut effekterna. Men samtidigt så känns det också som att det är en fråga vi har diskuterat så länge i så många år. Och vi får väl hoppas att man nu äntligen liksom kommer till en insikt. Ibland tänker jag tillbaka till det inledande seminariet här som Johan Magnusson höll här. Och ibland är det väl det som är lite grann med kanske vi går in i ett valår nu. Och problematiken med digitalisering är väl ibland att alla tycker det är bra. Att det liksom bara fortsätter om man upplever att det är bra, att vi går framåt. Och ibland kan jag tänka, nu kan vi väl se om vi får några reaktioner i chatten, så kan jag tänka mig att där man säger att vi har tagit sådana kliv för att vi har haft en pandemi eller är i en pandemi och vi har blivit så digitala. Frågan är, har vi verkligen det? Eller har vi egentligen bara blivit bättre på att använda videomöten som vi hade innan också? Och det är väl där som jag kan känna liksom en fara också, att man upplever att vi har blivit jättedigitala. Men det är kanske på ett väldigt smalt område. Ja, men det där är väl nästan ett nytt seminarium. Det låter som en jättespännande fråga att diskutera någonstans. Min reflektion lite grann är ju att den största liksom, transformationen är inte digital utan den är analog. Det är ju inte organisationer eller liksom, nivåer som förändras. Det är vi människor någonstans. Och det är därför jag tror att det går lite sakta. Jag tror att vi människor har väldigt, väldigt lätt att köpa in på de här nya idéerna men fortfarande väldigt svårt att släppa våra gamla föreställningar om hur saker och ting bör vara. Så att jag tror ju att vi behöver verkligen börja med oss själva om vi ska kunna få till den här samverkan över gränserna på ett mer prestigelöst sätt än vad vi har gjort liksom historiskt när vi har jobbat i våra olika stuprör. Där behöver vi börja runda av. Och jag tänkte, Daniel, har du någon cliffhanger du kan släppa innan nästa pass så att vi behåller intresset? Vad kommer du att prata om? Jag kommer att prata lite mer om skit under naglarna då, Patrik. Det som sker nu så att säga och som vi gör tillsammans med Patrik och gänget på SKR. Så det är inte DIGs jobb enbart utan ett gemensamt arbete som pågår. Sen får ni väl avgöra hur mycket skit är under naglarna, men det blir en sak att avgöra. Det låter jättebra. Då tackar vi för den här stunden och tack Patrik för din medverkan. Ja, välkommen tillbaka till sista seminariepasset i den här seminarieserien Samverkan vår framgång. Bjud in Daniel Antonsson från Myndigheten för digital förvaltning som ska berätta lite mer om. Jag tänkte just säga det att du får börja inleda med att berätta vad egentligen Myndigheten för digital förvaltning är. Men innan det så tänkte jag att Magnus har säkert några ord rörande det här med frågeställningar och frågor under seminariet. Ja, jag vill bara uppmana alla som nu är deltagare i det här som det sista avslutande seminariet under samverkansspåret att passa nu på att ställ frågorna när ni har Daniel med er från DIGG här. Använd den här ask-funktionen, ställ frågor där så kommer vi att lyfta upp det och kunna ta det med Daniel. Det går också att använda chatten och i chatten då kommer andra kunna se om ni tänker hur ni resonerar. Och det kan vi också lyfta upp och koppla till Daniels inspel här och berättelse. Daniel, det kom in precis när vi slutade den förra delen där vi har ju nyss lyssnat och haft ett seminarium från Patrik Sundström på SKR. Då kom det precis när vi avslutade en fråga faktiskt i ask-funktionen. Och det var en liten jämförelse. Hur ser det ut i andra länder? Hur gör man där? Jag vet inte om det är någonting du kanske kommer att gå in på eller någonting, men jag vill i alla fall skicka med dig Daniel om du kan liksom hitta en del på det. Ja, men jag kan knyta an till den faktiskt innan jag börjar prata här. Ja. För att, det är intressant att reflektera över. För vi har ju ett sätt att styra Sverige som har varit vår framgång men som i det här läget faktiskt är en utmaning. Och det är det kommunala självstyret hos de enskilda myndigheterna och så vidare som gör att det går inte att styra myndigheter och kommuner och regioner av, ja, riksdagen kan göra genom lagstiftning, men en ganska lång väg. Och min uppfattning är nog att många av de
länder som lyfts fram som föregångare vad gäller digitalisering har en mycket tydligare styrning. Det finns inte valfrihet, utan man ska använda det här. Man ska det. Det handlar inte om att man ska välja, utan att man ska göra det. Och det har visat sig vara framgångsrikt. Men eftersom just de här styrsignalerna är så djupt rotade i vårt samhälle, så har vi en utmaning då att frivilligt följa det som vi borde göra, är ni med? Och det som är utmaningen är att för att vi ska göra det så kräver faktiskt kommun eller regeringen eller vårt system att vi gör det med medvetna beslut, så att säga. Målfrågan tog Patrik upp så att vi kan tycka vad vi vill om det. Det är en lagstiftning som styr åt det hållet. Och då är det någonting som vi har att förhålla oss till. Och bra eller dåligt i det här fallet kanske innebär begränsningar. Men det är den typen av logik vi har i vårt samhälle. Så vår utmaning som svar på den frågan, det är att vara gemensamt. Gå gemensamma vägar utan att någon säger hur vi ska göra. Så det är det som är vår utmaning som svensk samhälle. Och därför tyckte jag de här exemplet med många kommuner i Västerbotten som samverkar är lysande. För det är precis den vägen jag tror det måste gå. Men Daniel, vad är DIGG för någonting? Ja, men du, då ska jag börja visa lite bilder, tycker du, Lars, och prata lite. Jag kör hårt. Ja, nu har jag bara en skärm igång så att det blir en liten Snapchat på det jag ser först innan ni får se den. Ser det riktigt ut nu? Ser bra ut. Är det okej? Bra. Ja, ja, men jätteroligt att jag får vara med här och prata er. Och jag fick prata om det här uppdraget, DIGGs nationella uppdrag och vår samverkan. Jag heter ju då Daniel Antonsson, jag bor i Sundsvall som ju också är en del av Norrland, även om man lägger det norröver kanske man tycker det är södra Sverige, men vi tillhör Norrland. Och jag har jobbat i ungefär 30 år med digitalisering på olika sätt. Jag är i grunden lärare, så jag fick börja med skolans digitalisering och sen följt digitalisering i många olika perspektiv och jobbar nu på DIGG som strateg. Frågan var kring vad är vi som DIGG då? Och DIGG bildades för 3,5 år sedan. Då var vi ungefär 40-45 anställda. Idag är vi drygt 110 medarbetare. Och på tal om det här med att ha en digital organisation, så är det faktiskt som så att av de här 110 så tror jag det rör sig om ungefär drygt hälften av de 110 har blivit anställda på DIGG under pandemin. Så det är kollegor till mig som jag aldrig har träffat fysiskt. Och vi skulle faktiskt haft ett första fysiskt träff nu i eftermiddag imorgon med hela DIGG. Men med de restriktioner som kom igår så valde vår GD att ställa in det mötet. Så jag har fortfarande träffat mina kollegor fysiskt, utan väldigt många kollegor har enbart mött digitalt. Det här har också inneburit att vi har vårt huvudkontor i Sundsvall, men det är intressant om man ser ett arbetsmarknadspolitiskt perspektiv där, så att säga. Så majoriteten av medarbetarna finns i Sundsvall idag, men vi har medarbetare som bor i Luleå och i Umeå, om vi tar norröver i de regioner som finns närmare er. Men vi har också medarbetare i södra Sverige, i Skövde, Norrköping till exempel, Örebro. Så DIGG finns i hela Sverige tack vare att det är digitalt. Och för oss så har liksom digitalt först har blivit vårt sätt att jobba. Och det är liksom lite mer än videomöten. Det blir liksom vår organisation har vuxit fram i digitaliseringen. Och det är en intressant bit som man skulle kunna prata att ett tag om bara just den biten. Nu blir jag åt fel håll. Blir jag vidare. Det här är vår instruktion vad vi har för något uppdrag. Vi ska samordna och stödja den förvaltningsgemensamma digitalisering. Vi ska ansvara för den förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen. Jag återkommer kring det. Sen ska vi följa och analysera utvecklingen av den. Men sen har vi fått den fjärde punkten där, en nytt utifrån det som en ny instruktion som kommer i december. Och det är att vi ska bistå regeringen med underlag för utveckling av digitalisering. Både det som kopplar till den offentliga förvaltningen men också samhället i övrigt. Så vi har ett uppdrag av regeringen att följa digitalisering och rapportera till regeringen vad som händer och hur det ska ske. Och utifrån det här så har vi också ett antal uppdrag som knyter mot Europaperspektivet. Single Digital Gateway kanske är något ni har hört talas om. Vi har Digital, ett stort program som inte bara rör offentlig förvaltning utan handlar om digitaliseringen av samhället och så vidare. Vår vision är att vi vill skapa ett välfärdssamhälle som möter människornas framtida behov. Och det jag kommer att prata om mer specifikt nu, det är den förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen som vi håller på att etablera.
Och den delen av det där vi har jobbat väldigt tajt med Patrik och gänget på SKR, och det är hur kommuner och regioner ska bli delaktiga i den här förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen. Den här digitala infrastrukturen, det är inte ett envägsjobb av DIGG, utan hela tiden från början så ser jag att det har varit ett antal aktörer som har varit aktiva i det här. Ett antal myndigheter, men också SKR som vi har samverkat väldigt tajt med under hela uppdraget. Och det här har pågått från 2018. Och vad är då en digital infrastruktur? Jo, Patrik var inne på det. Det kan både vara sådana här komponenter som är liksom något man kan ta på, som är något som stödjer verksamheter, som en digital identitet till exempel, standard för det. Men det är också avtal och det är standard att hålla sig till. Och syftet med det är att information ska kunna utbytas. Och det i sin tur är ju då en förutsättning för att digital utveckling ska ske. Och tanken är också, eller grundtanken, att det ska kunna användas av många för att lösa just de gränsöverskridande behoven. Den här infrastrukturen tror jag inte kommer ha en så stark inverkan på den enskilde kommunens system, om man uttrycker sig i det perspektivet. Men börjar vi prata om hur system i en region eller nationellt utbyter information med varandra, det kan koppla till gymnasieutbildning eller vad som helst, det är då den här infrastrukturen tillför världen. Och den ska stötta den offentliga förvaltningen, det är det som är. Och då ser vi det både myndigheter, det är kommuner och regioner. Och det vi har konstaterat i den analys vi lämnade ifrån oss då här i 1 december till regeringen, att det måste också omfatta privata aktörer. Regeringens övergripande mål är att vi ska vara bäst i världen att använda digitaliseringsmöjligheter. Och det är både ett utmanande men också ett spännande mål att ta tag i det. Och jag ska knyta an lite till det som då Patrik var inne på. Han pratade om att det finns olika dimensioner av det här med digitalisering. För att digitalisering ska funka, så på europeisk nivå så pratar man ju om att utbyta digital information, brukar man ibland kalla interoperabilitet, ett fint ord. Och på europeisk nivå så pratar man om att det finns 4 olika nivåer som måste uppfyllas där. Man använder ett begrepp som heter LOST, L-O-S-T, som står för legalt, organisatoriskt, semantiskt och tekniskt. Och när vi pratar om förmågan att utbyta digital information så är sällan tekniken begränsningen längre. Det är sällan semantiken heller, det vill säga hur benämner vi informationen som blir begriplig på andra sidan? Hur talar vi samma språk? Utan de utmaningar som är störst idag, det är organisatoriska utmaningarna. Hur ser ansvarsfördelningen ut mellan olika aktörer för att det här ska funka? Och de legala, och de hänger ju ihop också där. Vad får vi göra utifrån den lagstiftning som finns? Så att jag uppfattar att när vi pratar om digitaliseringen av samhället så flyttar vi oss från teknik och semantik, det vill säga vägarna och språket vi pratar, till de här mer ansvarsfrågorna och vilka legala möjligheter som finns där eller inte finns. Och just de utmaningarna är sådana som vi måste lösa tillsammans. Och jag kommer återkomma till det. När vi pratar om den digitala infrastrukturen, den förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen för informationsutbyte som uppdraget heter, som vi har rapporterat till regeringen, slutrapporterat etableringsuppdraget här vid 1 december också, så har vi valt att börja använda ett annat begrepp för den här förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen, och det är ENA, ENA, men vi använder det som ett namn, ENA. Så hör ni begreppet ENA framöver så är det den här förvaltningsgemensamma digitala infrastrukturen som den står för. Vi kommer successivt att rulla ut det, och det kommer att börja användas mer och mer under nästa år. Så ENA kan vi komma på den, lägga på minnet. Digitala infrastruktur. Vad gäller den här infrastrukturen så DIGG, vi är infrastrukturansvarig, som ni såg av vårt regleringsbrev. Vi är dirigenten i det. Vi ska hålla ihop alltihopa. Men för att det här ska funka så är det ingenting som vi löser själva. Utan infrastrukturen som finns här nere, som är ett antal byggblock, fri API-hantering för identitet, för digital post, för mina ombud. Det var ju sådana saker som Patrik var inne på, att kunna utbyta digital information och att kunna få en identitet. Det är ju 2 exempel på sådana här byggblock.
och de här grunddatadomänerna som till exempel personinformation, företagsinformation, fastighets- och geografisk information. Här finns det ansvariga myndigheter som har räckt upp handen och tar ansvar för olika sådana här byggblock. Det finns ett antal andra byggblock där vi håller på att undersöka, ska de här ramla in i det här? För att hålla ihop de här aktörerna så infrastrukturen hänger ihop, så har vi bildat något som vi kallar för samordningsforum. Och det finns ett operativt, ett taktiskt och ett strategiskt samordningsforum. Samordningsforum på strategisk nivå, det är generaldirektörer som sitter i det. På taktisk nivå så är det ofta avdelningschefer eller utvecklingschefer från de här myndigheterna. Och på operativ nivå så är det ofta strateger eller någon som har någon roll på en mer operativ nivå som kan påverka det här. Sen ser vi att samverkan, att agera med fler aktörer än de som har tagit ett ansvar, det är en jätteviktig bit för den här utvecklingen ska gå framåt. Och här ser vi att SKR är en väldigt viktig samverkanspart för oss för att kunna föra in kommuner och regioners behov in i den här strukturen. SKR är också adjungerade, eller de är inte adjungerade, de är en del av de här samordningsforumen också, även om SKR inte tar ansvar för något byggblock. Och jag återkommer till den frågan. Sen ser vi också att det finns ett antal sådana här kompetensområden som är specifika som vi måste lösa ut för att den här infrastrukturen ska kunna fungera på ett bra sätt. Och i det perspektivet så har vi då bildat kompetensområden kring arkitektur, kring data, kring informationssäkerhet, kring juridik, kring arkiv. Och det är en sjätte på väg in som handlar om nyttoberäkningar och hur räknar vi nyttor och hur får vi de bitarna att fungera till det. De här kompetensområdena ska stötta den här infrastrukturen så att den blir och lever upp till de förväntningar vi har inom de här områdena. Vad gäller informationssäkerhet så är vi jätteglada från DIGs sida att höra MSB räckt upp handen och sagt att vi tar ansvar för informationssäkerhetskompetensområdet. Så de finns med och på det viset kan vi direkt dela upp i hantering, bolla med MSB, uppfyller det här de krav vi kan förvänta oss och så kan de ge feedback där. Vad gäller arkiv så har Riksarkivet räckt upp handen och tar ansvar för det. Så här funkar den här infrastrukturen. Och de här kompetensområdena stödjer då den infrastrukturansvariga i sin roll samt samordningsforum, men också direkt till de olika byggblock och sånt som rullar. Så här är det skit under naglarna. Nu händer det grejer här. Och för att visa vad som händer så har vi gjort en sån här tavla, så jag vet inte om ni är van vid att läsa den, men vi har de här olika faserna. Utveckling, införande, förvaltning. Det är de rutorna som var till höger i den andra bilden. Och det här med idé och analys, det är den vänstra delen av den nedre delen. Och ser ni att digital post, det som kommer i Kivra och så vidare, det finns ju redan i förvaltning och det rullar och går. Digital identitet i form av svensk e-legitimation. Ni använder säkert en variant av ett identitetsintyg som är till exempel Freja e-ID eller BankID. Det är exempel på identiteter som uppfyller de här kriterierna. Så att här finns sådana saker som är i förvaltning. Och när vi fick från DIGG uppdraget att utveckla covid-beviset på kort tid, så tack vare att de här två delarna fanns på plats, så såg vi att då kunde vi snabbt få upp covidbevisen och rulla på det sättet det gör. Så covidbevisen är ett exempel på hur man kan återanvända den här infrastrukturen. Och utifrån covidbevis så kom det fram att ja, men det sättet som vi nu har hanterat covidbevis på, det kanske skulle kunna vara skalbart att hantera andra typer av bevis. För från europeiskt perspektiv pratar man mycket om bevis för att få köra bil och så vidare. Så av den orsaken så har det ramlat in som en idé här. Och då kan det ju hända att den idén då gå vidare till en analysfas, och där vi där kommer fram till att det ska finnas ett generellt sätt att hantera bevis som kanske då blir tillämpbart inom kommuner vad gäller gymnasiebetyg till exempel. Så ett gymnasiebetyg är ett bevis att man har en utbildning, det följer den här standarden och kan rullas ut. Jag hoppas att ni på det sättet får en bild av hur det här funkar. Så den översta bilden, det är de här byggblocken som kan vara principer för bevis till exempel. Ett kvalitetsmärke för identitet eller den infrastrukturen som ligger bakom Kivra, att det funkar, eller min myndighetspost. Sen har vi den här biten kring grunddatadomäner på samma sätt. Fastighetsinformation, företagsinformation, personinformation, det är på väg att införas. Det som vi ser av idag till exempel. Men det är också två nya som håller på att analyseras, hälsodata och transportsystem. Och här nere ser vi de kompetensområdena som är på rull. Nyttorealisering, det håller på med en analys av för att det då skulle kunna bli ett kompetensområde. Arkiv,
är under utveckling och de här fyra är under införande. Ni får de här bilderna sen, så kan ni gå tillbaka och grotta mer. Och vill ni fördjupa er i de här, vad det är för någonting, gå till dig.se, där finns det mer information. Det jag vill ägna resten av tiden av, som jag ser som väldigt centralt för er, det är ju då hur blir kommuner och regioner en del av den här infrastrukturen? För den hade vi ett uppdrag tillsammans, SKR och DIG, eller DIG har fått uppdraget att göra i samverkan med SKR. Och det uppdraget fick vi i september i fjol och vi gjorde en löpande rapport i somras och nu har slutredovisning kommit. Länkar till den här finns i slutet. De finns på vår hemsida också när vi läser dem. Och bakgrunden är precis det här som Patrik var inne, att välfärdskommissionen konstaterade, det vill säga den kommission som fanns inom vad gäller välfärdsområdena, kanske mer specifikt mot hälso- och sjukvård och vård- och omsorgssidan, att det är viktigt att kommuner och regioner blir deltagande i den här infrastrukturen och för att säkerställa att det ska kunna ske välfärdstjänster av god kvalitet i framtiden. Det är utgångsläget för den. I den rapport som vi lämnade i juni, där konstaterade vi att den infrastruktur som finns, den används i olika utsträckning av olika aktörer och att en ökad användning av infrastruktur, den kan skapa större nyttor. Till exempel digital post, till exempel e-legitimation. Vi konstaterar också att det är viktigt att infrastrukturen kan använda inte bara statliga myndigheter, kommuner och regioner utan också privata aktörer. Och i uppdraget så var det definierat som att det var privata utförare. Men vi konstaterar att privata utförare är ett för begränsat område. Då ramlar till exempel friskolor utanför och de behöver också vara en del av det. Så vi lutar oss mot begreppet privata aktörer istället som inkluderar även friskolor. Jag tar med det. Återkommer kring det. Sen konstaterar vi att det behövs tillgång till samordnade kontaktytor gentemot kommuner, regioner och privata aktörer. 290 kommuner, 21 regioner och är det 3,500 fristående aktörer tror jag, inom skolan, tror jag, bara skolhuvudmän. Som är inom andra delar där. Det här går inte att bara liksom alla ska prata med DIG eller någon av myndigheterna. Här måste vi hitta något sätt att strukturera det. Och sen var det ett konkret uppdrag som fanns i den här utredningen. Det var utrett om en kommun kan ta ansvar för ett sånt här byggblock eller en grunddatadomän och att kommunen då ska tillhandahålla det för hela offentliga Sverige eller alla offentliga aktörer. Och där konstaterade vi tillsammans med SKR i våras att det finns både organisatoriska och rättsliga hinder, de här två översta nivåerna jag pratar om, för att kommuner och regioner ska kunna ett ägarskap för det som rör hela Sverige. En kommun och en region har ett uppdrag för den geografiska ytan man ansvarar för och utanför det så har man inget uppdrag. Så den orsaken så konstaterar vi att det är statliga myndigheter som får ta ansvar för de här bitarna. Sen har vi nu då levererat en slutredovisning som innehåller fem stycken kapitel som är här uppe, eller fem huvudpunkter. Jag kommer återkomma till dem. Utöver de områdena så har vi dessutom gjort ett antal nyttoanalyser, fallstudier kopplat till SDK. Patrik var inne på säker digital kommunikation, så det har vi tittat lite extra på, det både vad gäller nyttoanalys och en fallstudie, hur används det? Och vi har också gjort en konsekvensanalys vad som händer när klienter saknar e-legitimation. De här nyttoanalyserna finns och rapporterna finns också publicerade på dig.se. Om vi tittar på framgångsfaktorer för användning så har vi gjort en intervjustudie. Vi har pratat utifrån 1177 vårdguiden, serverat SSB-tech, SDK, säker digital kommunikation och Peppol. Och vad vi identifierar utifrån det breda samtal som skett både med kommuner, regioner och myndigheter utifrån de här perspektiven, så konstaterar vi att det handlar om fyra teman. Det ena är att skapa en gemensam bild av behov och mål. De som har lyckats skapa en gemensam bild av behov och mål har varit framgångsrikare än de som har haft svårare att definiera den. Graden av komplexitet är också en sak som kopplar till det. Ju mer komplext, ju större utmaning. Hur ser strategierna ut för införande? Beroende på hur strategin ser ut så får det också påverkan på hur effekten blir. Och sen finns det ett antal tidskritiska förutsättningar. Och de här temana, det är något som ni säkert kan läsa och känna igen er i även om ni gör det i en region med olika gemensamma
uppdrag eller i en kommun. Så titta gärna på de här. Det finns lärdomar att ta med sig. När det gäller privata aktörer för välfärdsutveckling så har vi konstaterat att det blir allt större utsträckning en del av välfärden. Och tittar man på skolan till exempel så går en femtedel av kommunerna eller en femtedel av eleverna i 2020 i en fristående grundskola. Och nästan ja, mellan 25 och vad jag tror var 28%, 27-28% av gymnasieeleverna går i en fristående gymnasieskola. Så att privata aktörer ska bli en del av välfärdens utveckling ser vi som jätteviktigt och det har vi signalerat till regeringen. Och vårt förslag då det är att det finns en definition av privata aktörer som används i det som kallas för DOS-lagen, den lagen som handlar om tillgänglighet. Och den definitionen av privata aktörer återanvänds också i då förslag till auktorisationssystem som nu ligger för de befintliga byggblocken identitet och digital post. Så vårt förslag är att de övriga byggblock som kommer fram ska kunna omfattas av samma definition. Och då ser vi det, då utifrån det att då har vi kommit ganska långt. Men den här definitionen exkluderar till exempel apotek av A-kassor, så av den orsaken så ser vi att det behövs också ett omtag och en revidering av definitionen. Men låt oss börja med den som finns. Det är vårt förslag. Sen när det gäller struktur och styrning så ser vi SKR som en samlande och koordinerande aktör för kommuner och regioners behov. Vi ser inte att det finns möjlighet att koppla till olika kluster på olika nivåer direkt från infrastrukturen. Det blir en ganska komplex bild och är lite svårhanterad. Och SKR har också räckt upp handen och sagt att vi är beredda att ta en roll och möjliggöra och facilitera de strukturerna in i kommun- och regionvärlden. Och det är vi jättetacksamma för som DIG, för det skapar förutsättningar för det. Och vi har också konstaterat att kommuner och regioner behöver företrädas i de här kompetensområdena, så de perspektiven också kommer med. Däremot så är det ju inte för att representera kommuner och regioners behov, utan för att se till att belysa så att de kommunala och regionala utmaningarna vad gäller till exempel juridik omhändertas i det hela. Alla om juridik eller informationssäkerhet. Det är också viktigt att kommuner och regioner ser vad gäller behovsfonds och förutsättningar för samverkan, att det jackas in i den här strukturen på ett bra sätt. Så hur ni från Västerbotten ska jacka in i det här, det är någonting som ni får dela med Patrik om man ska uttrycka sig så. Vi vill ha med er in i det, men vi ser inte att vi kan agera mot varje region, utan vi måste hitta en nivå ovanför på något sätt. Och det har SKR räckt upp handen och tagit den delen. Sen vad gäller finansiering så finns det ju då ett förslag som vi har lyft fram som lutar sig mot ESVs del, och det är att vi vill se mer och mer vi föreslår regeringen att mer och mer av infrastrukturen ska ses som samhällsinvesteringar. Vägar är ett exempel på samhällsinvestering. Vi betalar en vägavgift eller vi betalar ju skatten och avgift för att använda vägarna i stort så fort vi har en bil. Men de finns ju som en fri nyttighet sen. Och att hitta den typen av strukturer kring finansiering, ser det som samhällsinvesteringar, det är någonting som vi då föreslår. Sen kommer det alltid bli en kostnad för att anpassa och använda och ansluta sig till. Och där är ju precis de frågorna som ni har att gå tillsammans för att minska komplexitet och sånt. Det ser jag som en jätteviktig bit. Man kan ju tänka sig att nu kommer det kommunala vattnet i det här området, men det kostar att ansluta till det kommunala vattnet. Om man går tillsammans i det här sommarskrubbområdet och gör det, så blir det mycket effektivare än om var och en ska gräva sin egen ledning. Det tänkandet ser jag framför mig i det här. Men vi ser också att den samhällsekonomiska nyttan bedöms att öka i stor takt med användningen. Så det är viktigt att den här infrastrukturen kommer till användning, att det blir skit under naglarna, att den bara finns. Det är inte det som är nyttan, utan att den används. Och då är det viktigt att det sker på ett sådant sätt så det är genomförbart. Vi har också pratat om förutsättningarna för informationsutbyte, och det har Patrik varit inne på väldigt mycket där, att det behövs rättsligt stöd och kompetensområden, och det som är på en generell nivå, där håller vi på att DIGG och etablera frågor. Det finns det kompetensområdet juridik och vi har ett generellt uppdrag vad gäller rättsligt stöd. Men vi konstaterar att den enskilda kommunens avvägning eller regionen eller myndighetens avvägning, det måste respektive huvudman själv ta ansvar för. Så är lagstiftningen. Så även om man samverkar så måste ändå kommunen, regionen eller en privat aktör själv ta ställning till. Och då
konstatera att det är komplicerat för mindre organisationer att genomföra sådana här rättsliga avvägningar och utredningar. Så när ni pratar om samverkan på det sättet ni gör, så tror jag vore en fördel att också spela in hur ska vi då bygga gemensam juridisk kompetens kopplat till de här frågorna. Kan det spelas in i det? Det blir lätt att man samverkar kring en e-tjänsteplattform utifrån ett tekniskt och ett semantiskt perspektiv. Men går det att utveckla vidare? Om man har en gemensam e-plattform, då har man ju kommit över den organisatoriska nivån. Men kan man knyta juridik till det här så man tillsammans kan göra övervägningar? Till exempel då, hur lämpligt det här är för olika typer av verksamheter. Det där var min överflygning och det jag hade att säga. Och de här slutredovisningen och den löpande rapporten finns bakom de här länkarna. Ni kanske inte är så bekänt av dem just nu. Ni får presentationen av mig. Och annars, gå bara till dig.se så det är dit länkarna. Och med det så tackar jag för mig. Tack så mycket, Daniel. Oerhört intressant och jag tror att den här rapporten är, känns som viktig att börja och fördjupa sig i. Hur ser det ut, Magnus? Har vi fått in några frågeställningar här i sista sekund? Nej, det har inte kommit några frågor i chatten än. Och jag tror att alla har fullt upp med bara att suga in allt Daniel har berättat här, kopplat till det här. Ja, men det är ju skönt att höra att det finns skit under naglarna, att det händer saker och ting också. Och det gäller ju för oss då inom kommunsfären att följa med och hålla ögonen öppna och sen via SKR kunna delta i arbetet, det framtida arbetet. För det här är ju ett långsiktigt arbete. Det bör väl betonas. Mm, det är det. Och jag skulle vilja betona en gång till, ta med er juridiken hem, för jag tror det är en av de största utmaningarna vi har, oavsett om det är molntjänster eller kopplat till olika lagstiftningar. Även om vi behöver förändra lagstiftning, så att förändra lagstiftning tar tid, så vi måste hitta ett sätt att agera gentemot det som finns också. Och att samverka kring juridik, det skulle jag vilja skicka med som en nyttighet. Ja, men med det så får vi avrunda, Magnus, och tacka för den här seminarieserien om de här fem nedslagen. Och vi hoppas väl att den röda linjen har följt med hela vägen, så att säga. Ja, men det tycker jag den har gjort. Det var oerhört intressant för mig det här. De här två inslagen, både från SKR och från Daniel. Ibland tänker man, jag har ju precis som Daniel beskrev, har ju både du och jag, Lars, jobbat väldigt länge med samverkan utifrån från ett regionalt perspektiv. Och Daniel har ju tidigare också både varit lokal och på SKR, där jag har träffat Daniel i flera sammanhang. Och jag tror att vi alla har gått och väntat på någon gång måste det ju hända. Men nu kanske vi är ganska nära, tänker jag. Jag vill avsluta så positivt. Och med det så då tackar vi för oss.